Han var precis som tjänstemän ska vara. Oskar Svensson. Diskret och punktlig hyresgäst i Klara. Oskar Svensson. Han levde lugnt i 45 vårar. Utan tårar. Utan minsta intermezzo. Men en mörk augustinatt. Det var så varmt, det var så vackert att Oskar Svensson tog sin hatt och gick ut för att se vad vår stad har att ge. Oskar Svensson, var har du ditt förnuft? Du går för långt för att få lite luft. I ett kvarter, bland tjuvar och kanaljer, Oskar Svensson. Mötte en flicka säljande konvaljer, Oskar Svensson. Blev förtjust och kysterna på pannan, men en annan. Ville dra iväg med kvinnan, Oskar Svensson blev så fly. Förbannad att han tog sitt paraply. Men mannen hade kniv som med tre raska snitt gjorde slut på hans liv. Oskar Svensson, var har du ditt förnuft? Han känner kylan från den kalla gatan, Oskar Svensson. Långt in under hör han redan satan, Oskar Svensson. Det blir så tyst och skuggorna blir stumma, plåten trumma. Sjunger själarnas förtvivlan, genom mörkret går en blind. Han rör försträtt vid Oskar Svenssons kind, utan att veta vad han gör. Kanske ödet går kring som en vilsen flanör. Oskar Svensson, var har du ditt förnuft? Du gick för långt för att få lite luft.